Jag skulle hämnas lite på dem. Jag ska kasta en sten i huvudet på en av dem. Jag har hittat en jättestor sten. Det kommer troligtvis göra ont. Yes, mister! Jimsan alla deluxe special. Kan du... Jag vågar ha ett snur i min andra! Nu blir den färdig, satan! Aj! Jävlar vad det är! Osten smäller lite quick nu. Det gjorde den, ja. Han gjorde med. Den blir inte så farligt seg heller när den smälter, som du ser. Det köttet blödde fortfarande. Gud. Stötar man rätt i det ansiktet. Hör på engelska med. You push it in the face. And if you're lucky, you get in the mouth. It's not very important to get in the mouth, just in the face. So it looks like you have eaten, at least. In a very Viking fashion way. Yes. Exactly. The recording, the CD, how's it going? Are it's you fucking set? Great. This CD will be fucking greatest one in the history of CD making. You will wish that the whole fucking world stopped turning around the sun. You will wish that my finger got out of your ass. Wouldn't it be very cold? What? Very cold. When? If the earth don't spin around the sun anymore. But that doesn't matter when you hear this fucking CD. It's so fucking great that the sun stopped burning in the sky. The whole fucking universe will just devour. Implode. Implode and devour into infinity. And Jimmy? Yes, I'm just very excited. Yes. Nere, ja. Förklara vad vi gör för någonting. Det är den första. Lite sämre än vad det var innan. Efter markeringen. Tack. Kommentar. Tala igen eller blir det något sådana bra med det swords där? Swords. Swords. Jag får lyssna. Dagen efter. Det lät okej, va? Ja. Ja. I will make that again. Radio Grub Tone! Du är i magen. Ta det igen då. Så smakar vi på den, för smakar den. Jag säger som Martina.
Ja, det är mycket gott. Jag tycker det är väldigt gott med kråg. Man smakar på råget. Skånska är ju helt perfekt. Får man ha lite grönsaker till. Och man kan, ja. Ja, först. I'm very excited! Yes! Yes, I'm very excited! Can I have a microphone? Yes! You have a microphone right there, yes! Hello! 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 I'm very excited, yes! You know this town of Baywatch? En mullvarden gör ju på ett annat vis som vad vargen gör när de jagar. Vad fan, allihopa är olika. Men människan är den dummaste varelsen på jorden. Ja, men det gör väl ingenting. Vi måste ju ändå anpassa oss. Det gör inte... väl ingenting? Ja, men vi gör väl det. Har du ditt hus brinnande så gör väl du någonting för att hitta ett annat ställe att bo på. Det är väl så vi gör någonting. Händer någonting? Du är vi... dum i huvudet. Nej, andra. Men man knullar väl för att det är skönt. Det finns fler hål än musen. Fattar du inte det eller? Men har du diskuterat så med en brud någon gång? Ja, det har jag. Och hon har gett med sig. Ja, det har hon. Och det är ja, det är fan man inte unikt. Det är fan man inte. Det är dum i huvudet. I'm very excited. I'm very excited. Oh shit. På ett sätt håller jag med Morgan att 300 är en bra film. Morgan! En bra film. Det måste vi hålla med fullständigt. Nej, faktiskt det är en bra film. Vad är det men... som är fel på den? Nej, jag säger att det är en bra film. Ja. Men jag skulle lika gärna kunna säga att nej, den är... Men det är ju, tanken är ju att själva bakgrunden och sånt i filmen. Du ser de här, vet. Men alltså, med tanke på att jag allting säger att det här, att det med tanke på att jag säger att det här är en bra film, så behöver inte du förklara för mig hur bra den är. Ja, men kolla här. Eller hur? Du frågade, men det, sa ju att det finns personer som tycker den är dålig. Jag har sprungit jättelångt. De försökte sätta fyr på mig. Sprutat tändväska runt efter mig. Jag förstår inte vad de sysslar med.